var och strömningar, stryk och stryk emellan, stryk och strömningar, stryk och stryk emellan, stryk och strömningar. Tredje gången var och strömningar, stryk och stryk emellan, stryk och strömningar, stryk och stryk emellan, stryk och strömningar. Он потом так и скажет, не селяться, я же батарейки на ответственный момент. Андрюх!